Jag har jättemånga gånger blivit tillfrågad om jag kan berätta hur jag har fått ett så stort nätverk. Och jag har, Det tog lång tid för mig att tugga i mig, så här, har jag ett stort nätverk? Nej, jag tycker inte jag har. För sen inser jag att det är ganska många som ringer till mig eller frågar mig, känner du någon som? Känner du någon som? Allt från olika nyhetsredaktioner till författare och så, känner du någon som? Span, men jag måste ju ha ett nätverk, jag måste ju ha gjort det där nätverket på något sätt. Hur gjorde jag då? Och så har jag liksom skrivit ner det. Äh, och jag tänker försöka förmedla det här till er på olika vis. Ni har fått ett kuvert hoppas jag. Är det några som inte har fått kuvert? Mm. Då har vi lite extra här, håll kvar armen uppe så syns ni. Så får ni från Isak kuvert. Där! Om jag vill ha min första bild här nu, trycker jag fram den eller trycker ni fram den? Den kommer. Ska jag trycka fram den? Det händer inte så mycket. Tack. Det här låter kanske som en väldigt konstig inledning om man ska prata nätverkande, men om man inte vet vilken hamn man ska till så är ingen vind gynnsam. Så tänker jag väldigt, väldigt ofta. Det är många, nu ska ni ut och nätverka på kaffepausen. Jag vet inte hur många konferenser, menar inte att det är fel, men som jag har hört den formuleringen på och folk går ut där och bara, jaha? Och så går de in igen. Eller pratar med den de kom hit med. Man är inne ändå och inte prata på jobbet, så det är ju trevligt. Så. Eh, hur många här inne har hört att det är bra att nätverka? Räck upp en hand. Varför är det bra? Brukar ni prata om det? Nej. Pratar ni om hur man gör? Är det någon, hur många här inne har en medveten strategi för hur ni bygger ett personligt nätverk? Räck upp en hand. Ja, men det är bra, fyra stycken, fem kanske. Alltså, det är spännande och ändå är det någonting som pratas ganska mycket om. Min erfarenhet är att många känner att de borde, men inte vet hur man gör. Lite så. Att levla upp sitt nätverkande, det är faktiskt att ha ett mål för sitt nätverkande. Jag har ett stort nätverk som jag använder till lite allt möjligt. Det är lite av personligt, lite jobbande, lite sånt. Jag är konsult och är väldigt lat, så jag sitter i en stol och väntar på att folk ska ringa mig så jag får uppdrag. Det går utmärkt. Jag lägger ut på fejan ibland, så här ledig, någon som vill ge mig ett jobb, i ja, app säger det och så ramlar det in. Det är bra, det funkar. Jag skojar inte, jag gör så. Och det fungerar, det har funkat i sju år nu faktiskt. Konsten är väldigt ofta att formulera Alltså, konsten är att formulera sina mål. Förr i världen vågade jag inte formulera mina mål, för jag tror att det var så här att jag var rädd att om jag skrev ner vad jag skulle, skulle synas om jag inte kom dit. Jag vågade inte ha några mål, för då syntes mina misslyckanden. Sen valde jag att formulera vad är ett misslyckande? Edison han gjorde den där glödlampan på, ti, på tusen försök eller vad det var. Har han gjort tusen misslyckanden eller har han liksom bara övat tusen gånger och sen lyckats? Är vi nöjda med att han fortsatte och inte gav upp vid 998? Ja, nu är inte glödlampen trendigt längre, det ska vara energigrejer och så, men ni förstår vad jag menar. Han har liksom spridit ett visst ljus över tillvaron trots allt för oss andra. Um, när jag formulerade för mig vad det var att misslyckas så blev jag mindre rädd för att misslyckas och då vågade jag också uh, formulera mål. Stora mål, små mål, jag började öva, jag började testa. Um, mer och mer vågade jag även berätta mina mål för andra människor. Även de där pinsamma. Faktiskt ja, Jag kommer inte berätta alla pinsamma för just er just nu, men, men lite faktiskt. Um, Ja, säger folk, jag har mål, jag har jättebra mål, jag ska bli rikare, smalare och lyckligare. Och då undrar jag så här, var är du och vart ska du? Att formulera mål är ungefär som att köra bil lite grann. Om du bara ska från lägenheten till exempel ner i källaren, då är det dumt att gå ut och ta bilen. Så, alltså, man måste tänka så här när man är på väg någonstans, vart ska jag? Vilken transportmedel ska jag använda? Ska jag till Arlanda för att jag ska åka till USA, då är det också dumt att ta bilen, för det blir enklare och billigare att ta taxi och inte behöva betala för man massa att stå där och fixa grejer för flera veckor och hit och dit. Dessutom kan någon annan familj använda bilen under tiden. Liksom. Men om jag nu ska åka bil så är en jättebra grej att börja med att vänta, var har jag bilen? Och det är en bra grej, var är jag? Och sen, vart ska jag? Knepet är att börja med att formulera vart jag ska. För då är du fortfarande inomhus och hemma och i lugn och ro. Och sen gå ut och leta reda på bilen. Människor börjar väldigt ofta med var de är. Men det är liksom ett litet misstag. Mm. Igen, om man inte vet vilken hamn man ska till ingen vind gynnsam. För hur ska man annars veta om den människa man har framför sig är en lämplig kontakt eller inte? Hur ska man veta om det är medvind eller motvind? Om man inte vet vart man ska eller vart man vill. Så. När jag hjälper människor att sätta upp ekonomiska mål, då lägger jag alltid till en eller två nollor på slutet. De får sätta först, sen lägger jag till. Det är inte svårare att nå stora mål än små mål, det är en myt. Man bara gör det lite annorlunda, men det är en annan föreläsning. Ja, olika typer av drivkrafter ger olika typer av mål och här kan man eh, gräva ner sig jättelänge. Jag har bara en halvtimme på mig att lära er några tekniker så jag tänker inte gräva ner mig här. Men vi har ju olika typer av drivkrafter. Jag tycker man ska läsa på om människors drivkrafter. Skriv upp det! Läsa på om människors drivkrafter. För det är nämligen så att när man möter en annan människas behov om man så säljer in folkbildning, säljer in kunskap, säljer in kärlek, säljer in till en kund. Om människan känner att här står någon som bemöter mina behov, då liksom köper den. Oavsett vad man ska säga, köper. Det var när jag lärde mig att jag hjälpte mina kunder att köpa, inte att jag sålde till dem, som det blev enklare på något vis. Och så är det med andra grejer också. Jag utnyttjar själv ganska mycket min ytlighet för att nå mina djupare mål. Att motionera för hälsans skull fungerar inte för världens lataste människa. Men att köpa en alldeles för dyr klänning som man inte kommer i, det funkade. Fem kilo på fyra veckor, tjoff, och så gick det i. Det var ju jävla pinsamt, men precis så var det. Så jag utnyttjar min ytlighet. ju vad det är ju varje stökigt hemma, bäst jag bjuder hem någon. Sädda som fan! Ja, sen var det småbarnsfamilj som man fick ställa städa en gång till, men det spelar mindre roll, det blir i alla fall renare, än, eller mindre skitigt än innan i mitt fall. Så. Ja. Eh, vad har människor för drivkrafter? Människor vill känna sig sedda, människor vill känna sig älskade, människor vill känna sig trygga. Det är sådana här grejer som avgör om folk säger ja eller nej. Om, någon, om jag såg en skylt där det stod, vill du lära dig mer om internet? Så skulle jag tänka, i helvete heller. Men om det stod så här, vem längtar du efter? Då skulle jag komma på massor med skäl att försöka en, en gång lära mig att använda Skype. Som jag fortfarande inte har lyckats med att kommer ut och säga i den här samlingen, men det är faktiskt så att det funkar liksom inte. Så. Så. Vem längtar jag efter? Ja men då funkar jag kommer på liksom, nu börjar det bli intressant va? Vem längtar jag efter? Att ställa de rätta frågorna, att väcka människors behov, det är väldigt spännande. Ett av de viktigaste knepen, nu går jag igenom en metod väldigt, väldigt snabbt, det går nämligen inte att skilja på dig som arbetsmänniska och dig alltså som människa på jobbet och dig som privatperson egentligen när det gäller den här kunskapen. Sen använder du den på olika sätt, så du kommer få några privata metoder och några jobbmetoder av mig. Det här är en mycket privat, mycket personlig metod som du inte ska dela med någon annan än dig själv. Inte ens den du lever med faktiskt. Så. Men människor som är duktiga på att nätverka och målformulera privat, de blir också duktiga på att göra det på jobbet och tvärtom. Det hänger liksom ihop, det är en, en skill liksom. Man slutar inte vara musikalisk bara för att man går till jobbet, det är ungefär lite så. Hundraårskalaset, eh, tänk dig, gör här nu, blunda. Alla ni som fortfarande ser mig nu, ni blundar inte, det är ett sånt grundtips. Blunda lite och tänk dig själv att du fyller hundra år. Vilka är det som är där när du fyller 100 år? Det är antagligen en massa människor som inte ens är födda ännu. Tänk dig att ett antal av de här personerna, kanske tio, ska hålla tal till dig. Du är pigg och vital och klar så du kan få olika tal. Och det här är människor som håller tal på riktigt, där de berättar vad du har betytt för dem. Så. Att sätta sig ner och en lista på vilka tio personer man vill ska hålla tal och vad man vill att de här tio personerna ska säga på ett eget hundraårskalas. Det är en otroligt viktig övning i att lära sig själv vad man egentligen uppskattar i livet. Vilka människor som egentligen betyder något för en och vad man vill göra för de människorna. Ni kan titta upp igen och fundera kring den. Eh, ge den här övningen ett par timmar, en regnig helg. Det kommer komma många sådana nu, så det kan gå bra. Mål ger mening i livet, mening i och eventuellt med livet. Folk som är duktiga på att skapa mening i livet känner en stor mening med livet. Och med och i är inte samma sak. Jag vill att ni nu alla tänker, inte tänker, på en jordgubbe en liten stund. Får Hur känns det? Tänk inte på jordgubbe. Går det bra? Nej, när jag jobbar med barn så säger de så här, skulle man ha glass eller grädde till? För det är så här att hjärnan funkar på de allra, allra flesta människor i bilder. Tänk inte på en jordgubbe, fungerar det inte. Du måste sätta mål som är målbilder som du kan se. Mål som du kan lukta på, känna på, veta hur de smakar och hur du mår när de är i närheten av dig. Du, hur många här inne har inte mål? Jag ska inte gå upp i vikt, jag ska sluta röka, jag ska inte komma för... Är det bekant? Har det fungerat? När jag ser en överkryssad cigarett då känner jag direkt så här, oh nu blev jag inte röksugen, eller nej. Nej det är något annat som händer då ja. ja. Hjärnan fungerar i bilder, det är väldigt viktigt att lära sig att använda detta. Många ler lite glatt och säger det låter fint. Hur gör elitidrottare när de jobbar? De jobbar med visualisering, de jobbar med bilder, allt från fysiska bilder på kylskåpet till att de spelar upp små filmer i huvudet. Det är extremt effektivt. Det finns forskning som visar att basketspelare som fantiserar om de perfekta matcherna gör nästan lika stora framsteg som de som tränar med en av de bästa tränarna rent fysiskt och springer runt. Vi underskattar hela tiden hjärnans kapacitet att påverka våra resultat. Jag kan till och med få er att inte tänka på råselefanter även om det inte finns, eller hur? Det gick bra. Det är mycket vi tänker på som inte finns. Mm. <tryck> Jag har mycket använt en metod som jag kallar Om tio år. Poängen är att du ska skriva ner nu, nu ska du testa den här metoden. Om tio år, då ska jag... Eller om tio år har jag... Här vill jag att man ska formulera sig i nutid. Det ska stå om 10 år och så står det, jag är och så någonting ni är. Jag har och så någonting du har. Alltså att du formulerar dig i nutid fast det står om tio år högst upp. Pröva och skriv bara någon liten grej. Om tio år. Hur mycket har du på sparkontot om tio år? Om du inte kan hitta på något annat kan du köra på den. Och skriver skriver ner det lägger du en nolla på slutet. Varför säger jag säger det med nollan på slutet det är för att det är så många som inte kan räkna med ränta på räntan faktiskt. När man har lärt sig att formulera det här om tio år. Jag brukar plocka ett antal områden i livet. Hälsa. Privatekonomi, karriär, kärleksrelationer, vänskapsrelationer, familjerelationer, bostad, resor. Ja, men jag brukar plocka lite olika så här, områden i livet och så sätter jag liksom ett antal mål inom varje område. När jag har gjort det och suttit och skriver på det där, jag gör det här i mellandagarna varje år mellan jul och nyår, skriver och skriver. När jag är färdig med om tio år, då skriver jag om fem år. Ja men sen der, vi kan väl börja med det med en gång? Nej det är ingen idé, för du måste lura hjärnan och vara ända borta vid om tio år. Annars funkar det inte. För om du skriver om fem år med en gång, då blir det för nära och för jobbigt och då blir målen för små. Och så har du skrivit om fem år, på alla de här områdena. Med viss hänsyn kanske till om tio år, men inte så allt för mycket. Då skriver du om två år. Och så håller du på med det en halv dag. Och sen skriver du om ett år. Och sen skriver du om sex månader. Tre månader, en månad, två veckor och imorgon. Den här metoden utarbetade jag en gång när vi fick ett enormt avancerat tekniskt system för att göra verksamhetsplanering där jag då jobbade. Ingen i min personalgrupp förstod överhuvudtaget systemet, så vi sköt det. Jag tog fram papperslappar och de fick skriva på det här sättet baklänges. Liksom. Sen får man verksamhetsplanera framåt och så bakåt och framåt tills det liksom hänger ihop. Den här metoden fungerar för dig som person, som mål, målformuleringar. Den fungerar väldigt bra i ideell sektor när man verksamhetsplanerar, skriver planer för en förening. Man kan bjuda in alla medlemmar, kan hjälpa till med de här målen. Sen kan styrelsen ta beslut eller hur man väljer Fungerar utmärkt på stora ledningsgrupper på stora myndigheter som jag har jobbat med nu. Ja, vi har system men vi vet, och alla avdelningar använder dem. Alltså, vi i ledningsgruppen tycker det är lite svårt. Mm. Precis, vi kör med mina postitlappar. Och i vilket fall som helst, Så det viktiga är att när du har gjort det här, då kopierar du det i två exemplar. Så gör jag varje jul och nyår där. Och så lägger de i två kuvert. Ett som jag får öppna om tio år och ett som jag får öppna om ett år. Och så nästa år då, mellan jul och nyår, skriver jag nya formuleringar och sen öppnar jag kuvertet. Jag öppnar inte förra års kuvert först. Jag skriver först och öppnar sen. Jag har numera lyckan att få öppna de här tio års kuverten och det är väldigt, väldigt spännande. Det här är en mycket effektiv metod. Jag vet en del jobbar med den med sina barn och att barnen uppskattar det jättemycket. I livet är det ganska ofta viktigt att komma ihåg och prioritera. Nyckeln är inte att prioritera det som står på ditt schema utan att schemalägga det du prioriterar. Det här tog lång tid för mig att förstå. Jag var tvungen att göra listor på vad jag behövde sluta göra för att uppnå det jag ville göra. Hur många här upplever att ni går till jobbet och så går ni helt plötsligt hem och ni har fortfarande inte börjat på att göra-listan. Har någon varit med om det? Ja, eller hur? Att göra det viktigaste först och helst det obehagligaste först gör att dagen liksom bara glider förbi. Jag brukar tänka att mina olika ärenden luktar olika och det är lämpligt att åtgärda det som luktar värst först. Så ser jag på mina att göra lister Vad luktar mest illa av detta? Jag är egenföretagare, ibland är det betala in skatten. Ganska ofta är det skicka iväg bokföringseländet och så vidare. Här, Här känner jag er stora knäcken för just den här konferensen. Jag blir ganska ofta kontaktad av företag som frågar om jag kan prata om motivation, för jag jobbar mycket ideellt och med ideella människor. Och företagen undrar, hur kan du få folk att jobba gratis när vi inte ens kan få dem att jobba för lön? Och så åker jag dit och försöker förklara. Stora grejen är, jag har varit aktiv i Röda Korset väldigt länge. Man har ett mål. Man vet varför man är på Röda Korset. Sen fick vi en jävla knäck på motivationen för några år sedan. När männen skulle hjälpa Sveriges största kvinnoorganisation med insamlingsresultaten, ja, nu vet vi hur det gick med det. Men i vilket fall som helst, så det har tagit otroligt lång tid för oss att tugga upp igen motivationen och vara stolt för sin egen organisation en gång till. Så. Jag är stolt för de resultat vi åstadkommer på äldreboenden i Sverige och i massa andra länder runt om. Men det har varit jobbigt. Så är det. Men i vilket fall som helst, att formulera sitt mål. Jag upplever att det är väldigt många människor som går till jobbet för att få lön och ha semester. Men om man tänker efter, varför valde jag det här yrket? Varför är jag här? Vad är det egentligen som gör? Och skriver det och sätter upp det på väggen, då ser ni lappen i alla fall i en vecka och kommer ihåg varför ni är där. Så. Sen har man vant sig lappen och då får ni ta en ny. Jag upplever att det är väldigt många som inte har formulerat varför de är på jobbet. Jag har jobbat i, med flera av olika studieförbunden och i folkbildningen. Jag förstår fortfarande inte vad jag gjorde där flera år senare. Och det var jobbigt för mig. Jag kände inte tydligt varför jag var där. För formuleringarna om varför folkbildning finns, de är så sjukt långa så att man kan inte läsa dem. Det, gick liksom, det var ingen hiss-presentation, det är inte, det är ett hiss-dokument Som fyller en hiss liksom. Med. Så. Eh, därför är det jätteviktigt att skriva upp, var, vad vill du uppnå med ditt dagliga arbete? Nu vill jag att ni ska skriva upp, vilka målgrupper vill du nå? Vilka målgrupper vill du nå? Och nu ska du skriva fort, du ska inte tänka utan bara räkna. ner. Det gör inget om du inte får med alla just nu. Du har flera veckor på dig att fylla på det här pappret. Vilka målgrupper vill du nå? Ner med dem bara. Utifrån Digidel. Förlåt, det var otydligt. Först var det lite personligt. Nu blir det mycket konferens. Utifrån Digidel. Eller så här, vilka målgrupper bör jag nå? Bör och vill är icke alltid samma. Välj nu ut tre. Ringa bara in tre. Tjoff, tjoff, tjoff. Ja, det går för fort. Livet går gärna fort. Helt plötsligt jul, sen är det semester. Det är bara att ringa in tre. Har ni ringa in tre? Bra jobbat! För det är också det här lite med att prioritera. Vissa av er kunde antagligen skriva upp tio målgrupper på en gång, men välj tre av dem. Det är viktigt. Vilka personer behöver du för att kunna göra det här? För att kunna nå de här målgrupperna. Vilka sorts personer, om jag uttrycker mig så, behöver du för att kunna nå dina tre målgrupper? Jag upplever att väldigt många människor har ett nätverk som består väldigt mycket av väldigt många likadana som de själva. Ja, och jag har ett stort nätverk av kvinnor i 40-årsåldern års som bor på Södermalm. Det skulle vara i mitt fall då, om jag hade haft så. Det nätverket är kul och trevligt och bra och användbart på många sätt, men inte sådär jätteanvändbart. Att mångfaldiga sitt nätverkande det är att tänka så här, vilka olika åldrar finns i mitt nätverk och därmed vilka saknar jag? Vilka åldrar har jag i mitt nätverk? Man kan nätverka med människor mellan 10 och 100 utan problem. Jag har en sjuåring i min nära vänskapskrets som lär mig väldigt mycket bra så man kan dra ner det där med nätverkande lite också. Vad är egentligen ett nätverk? Med mina barnbarn barn, Ingen nätverk. Jo, det kan vara det bästa du har, speciellt i den här branschen. <hör> Vilka olika kön finns? Minst tre kön och har du människor av alla kön i ditt nätverk? Har du bara av ett kön i ditt nätverk har du stora problem, har du två är det lite bättre. Har du missat det tredje då har du ett allmänbildningsproblem för övrigt. Hur många språk talas i ditt nätverk? Det här är en av de bästa. Hur många olika språk talas i ditt nätverk? Norrländska, skånska, knacke, engelska från folkskolan, vet det håller inte. Hur många språk talas i ditt nätverk? Du måste ha minst 15 språk som någon talar flytande för att ett nätverk ska räknas som Åtminstone hyfsat gångbart. 15 modersmål måste du ha i ditt nätverk för det ska vara okej. Okay. Det intressanta är, vad har du inte letat efter nätverksmänniskor någonstans? Alltså var är du inte? Vilka föreningslokaler går du inte till? Inte vilka går du till? Vilka butiker sätter du inte upp lappar i? Var är jag inte? Jag, menar, jag kan ju snabbt gå runt på alla så här, liksom, vad ska man säga, gymaktiga saker. Där är jag inte. Det är ju snabbt, då får jag in en viss typ av folk och lite mer så. Vilka typer av religiösa byggnader går du inte till? Vilka föreningslokaler är du inte i? Det berättar jättemycket om vad du inte har. Det här brukar jag jobba med och workshoppa med en, en hel dag med folk, så här, att bygga, bygga, bygga. Det, så det tar en hel dag. Men jag tror att det räcker med de här frågorna för att ni ska komma ganska långt. <hör> lista olika målgrupper, lista var du tror, du kan bara gissa, att de befinner sig rent fysiskt. Var är de någonstans? Vilka känner du som finns i de här fysiska miljöerna? Är det så att du vill ha folk där du inte känner någon, då får du liksom gå dit och säga hej, jag känner ingen här, någon som vill lära känna mig? Folk brukar säga ja. Om inte annat för att man verkar så märklig. Så. Vilka skulle du behöva lära känna? Det här är, det är suveränt att skriva ner det här. Så. Vilka personer behöver du för att kunna göra det här? Alltså jag vågar faktiskt inte gå till gymmet, men jag har en ganska vältränad kompis, vi går dit ihop liksom. Så. Finns det någon här som har, lyckats uppnå, som har lyckats nå den målgrupp som du inte når och hur gjorde den människan det? Det här är det jag vill att ni ska ägna lunchen till. Okej? Okay? Och nu kommer den här lunchuppgiften som ni får då. då. Jag har skrivit fikat här, jag vet att det, det är pinsamt men så är det. Du ska på lunchen gå fram till folk och fråga, ursäkta har du nått ut till... och så en målgrupp. Svarar de ja, då frågar du vidare. Svarar de nej, då går du vidare. Jag har inte tid, ni har bara en lunch nu, ni kan inte hålla på vart jag... Det här brukar vara ett jätteproblem, folk kan inte gå iväg. Nej då, jag står kvar här och pratar med någon jag är inte är intresserad av och det ger ingenting. Vi vet ju alla måste liksom gå vidare den här lunchen, Det behöver inte vara artiga just den här lunchen, så det är okej. Okay. Svarar de ja, frågar vidare, nådde de, svarar om nej, så, så går det vidare. Okay? Satsa på dina mål. Om man inte vet vart man ska så är det jättesvårt att veta vilka människor man behöver på riktigt. Många har sagt till mig så här, det här lät lite för enkelt, lite för praktiskt, lite för tekniskt. Ja, nätverk är som vilken jävla kondis som helst. Det är lite trappor och det är lite stavar och det är inte sådär märkvärdigt. Men det måste göras, annars händer inget. Tack så mycket! Tack snälla! Tack Charlotte!